Vill du tjäna pengar? Ja, visst. Du får 1000 spänn om du drar en slipper. Oh, 1000 spänn? Ja. All right. Ja, välkommen till lägenheten. Nej, men jag orkar inte. Jo. Det är något du letar efter. Vad är det du behöver? Jag behöver papper. Vadå papper? Man som alltså, man tar lite eller vill du rulla något? Nej, jag... Något? Jag vill torka bort sprit från golvet. All right. Kolla! Nice, hallå, ni fick papper. Vi vill gärna ha... Vad vill ni ha? Oh. Alkohol. Ska vi ha efterfest? Hell yeah. Jag menar, vi lever för en aktiv livsstil här. Vi måste ändå vänta typ en timme. Varför ska det gå om en timme? Nej, men så, vi måste ändå vänta en timme tills det är våran tur att spela in. Men jag ser. Ja, ni ska spela in? Ja. Jaha, men kom efter då. Nej, men jag menar, vi måste ändå vänta en timme. Vi kan komma nu. Ja, men kom nu då. Så jag är... Janice. Skavnad. Trevligt. Nice. Välkommen. Tackar. Vad händer här då? Är det här festen här? Nej, men ja. Vad gör vi där? Hörru, visst, berätta för oss. När du var liten, visst hade du sån dröm om att bada i sån här bollhav? Men fan har haft en dröm om att bada i ett bollhav. Borde jag haft det? Alltså det är lite läskigt när du står med. Kolla dit bort. Jag hade drömt om att bli kändis, så kolla på mig nu. Vet inte du vem vi är? Nej, vilken ni? Nej, men så tänk Beyoncé i USA också, det är såhär Nora i Sverige. Vem är Beyoncé? Hon som försöker vara som mig. Ja, men så jag kan visa er, vi har liksom det här lägenhet, där har ni balkong. Här har vi en matta, här kan ni sitta. Här är alla boys, och där är vår praktikant. Hey! Vadå vår? Han är min! Han praktiserar på Daniel Norlin AB, stick härifrån! Stick! Vi har ballonghav, det är så nice. Man har alltid drömt om det och nu har man det. Alltså jag drömmer om bollhav. Det är inte samma grej eller? Nej. Vänta, lever vi inte upp till dina förväntningar? Alltså, nästan. Era personligheter kanske väger upp det. Ja, okej, okay, nice. Vad ska vi förbättra till nästa gång? Jag vet inte, typ fixa sig lite bollar i ballonghavet. Släng in några bollar. Hallå grabbar, kan ni hoppa in i ballonghavet? Nej. Vi behöver fler bollar där inne. Leo! Jävlar! Hittar du något nice kylskåp? Jag... värst är det här. Så det här är grejer, free no, zero sugar, fizz. Det här är ju praktik för influencerlivet, eller hur? Exakt. Så nu ska du sponsra den här drycken, hur gör du? Få folk att vilja köpa det. Alltså bara kolla på den här, du ser att den är god. Det är cash det till ögonen. All right. Du kan snukta på den. Apelsin. Damn. Värsta grejen, det här är grejer. Det här är grejer. Smaka apelsin alltså. Smaka riktig apelsin. Typ, ja. Helt så. Det här är så. Ja. Ja, för grejen är så här. Pontus, jag visste inte vem du var förrän när jag skrev. Okej. Hon skrev att hon ville gifta sig med mig. Vad hände sen då? Och sen så skrev jag att det är dags. Och nu är hon här. Ja. Jag tänkte att vi skulle gå på en dejt. Men du kan ju bjuda ut mig på en dejt. Jag vet, nu, jag då. Har du skott kvar? Jag är skott. Okej. Sätta skjuts med min tjej. Jag ser ut hela boxen. Vad händer ni för hemlighet? Är det nyhetstorka i YouTube-världen? Jaså? Ja, alltså, det ska jag göra så. Lilja sa. Vänta, hur ska du fixa till det? Hallå, ursäkta, vi har praktikant på 14 år här. Gör det igen. Åh gud, förlåt! Nej! Han är 15, han är byxmyndig. Jag måste fortsätta nu. Men då skriver jag vad jag vill, Daniel, och tar jag det här beslutet åt oss. Vilket beslut? Det får ni se på klonen. Nej, men alltså, ja, vi sov över med varandra, men vi gjorde ingenting. Nej, men ni sov han borta hela helgen, bror. Vad försöker jag fucka med? Nej! Vad hände? Jasses hund har skitit på golvet! Nej! Jasse! Praktikanten, vill du tjäna pengar? Ja, visst. Du får 1000 spänn om du drar en slipper. Oh, 1000 spänn? Ja. Ja, Rebecka har ju hånglat förut. Sant? Ja. Jag bara, vill du köra stensax på sig? Om jag vinner så hånglar vi. Om du vinner så får du bitch slap mig. Hon bara, ja, okej. Rebecka, vad hände? Vi hånglade. Jag är så full här. Jag ska vinna vad jag heter. Thank you for the views. Och sen så står jag där och bara, men jag vill ju ligga. Man bara, ja just det. Ja, vi har stensex på sig. Ja, stensex på sig. Stegel, det var bara så kort det.
Vadå? Nej, vänta, chilla, chilla. Åh, oh, jävlar vad jag skakar. Stensaxpåse. Oh my god! Det är ett sånt påtvingat hångel. Alltså, lyssna. Ikväll så började jag tro på Gud. Alltså, jag blev kristen från ingenstans. Content is real out here. All right hörni, jag tänkte vara lite spontan idag och fixa en typ, ja men så lite nice grej för tittarna. Så jag la upp en bild på min Instagram precis där jag frågar efter folks typ adresser, så här vart folk bor. Och nej, jag ska inte vara creepy och komma hem till dem. Jo, det är exakt det jag ska göra. Jag tänkte ta en taxi från Taxi Stockholm som är vår officiella sponsor. Och bara hämta upp 3 tittare tillbaka hit till Angel House och bara ha good times. Jag bokar en taxi nu via deras app, Taxi Stockholm. Så här ser den ut. Riktigt användbar faktiskt. Och så hämtar jag 3 personer. Jag har ingen aning vem jag kommer hämta, men det här blir kul. Så häng med. Boken för Vlad? Absolut. Sharon heter jag. Sharon? Yes. Du är min chaufför idag? Ja, absolut. Så ja, let's go. Det är inte ofta jag ser en kvinnlig förare alltså. Nej. Det där är, hur länge har du jobbat för taxi? Jag har jobbat typ 8 månader. Jag kör i Taxi Stockholm. Ja, du kör. Nice. Jag ser, du kör. Oh, nice. Taxi Stockholm. Nej, hörru, vi måste stanna en sekund. Jag måste köra en burgare. Ja. Det här är Stockholms bästa burgare. Absolut. Är du hungrig, vill du ha en? Ja. Vill du ha en? Kör på mig. Är det sant? Okej, all right. Yes. Hell yeah. All right, vi ska börja nu. Vi är på väg att hämta den första personen. Det är Vera. Hur var början för oss? Den var slaktisch. Den var slaktisch. Oh. Har du några så intressanta historier som har hänt på helgen eller någonting med kunderna? Kunderna? Ah. Jo, alltså jo. Varje dag är historia alltså. Okej. Okay. Det finns till exempel kvinnor som är, typ, ska föda. Ah. Förlossning. Då är riktigt stress. I bilen alltså? Ja, ah, då är jag seriös. Alltså. Oh, då är jag riktigt seriös. Men sen finns det också så här tjejer eller killar som typ har festat. Vet inte ens hur man laddar telefonen. Eller typ när man och kör så bara, ja men kör hem mig. Kör hem, men vart ligger hem? Okej. Så frågan så säger så, ja men vart ligger mitt hem? Så jag vill säga, jag vet inte vart ditt hem ligger. Man bara, just det här är som att någon ringer dig och bara, tjo vad är det? Man bara, du ringer mig. Har du någonsin haft en sån här som bara hoppat in i bilen och kör? Hoppat in i bilen och bara kör efter den här bilen? Ja, nej. Men jag väntar den dagen? När det händer, uff. Hörru, jag ringer dig då. Ja. Jag har alltid velat göra den här grejen. Hej, det är Vlad. Vi är utanför ditt hem nu. Tjo. Tjo, välkommen till bilen. Tack så mycket. Och till bloggen. Är du glad att vara här? Nej. Tjo, bror. Hur mår du? Det är bra. Nice, hoppa in i bilen. Hörru, var det här spontant eller? Ja, det var lite spontant. Hörru, ska inte du skolan med egentligen? Nej, jag är ledig idag. Är du ledig idag? Ja. Så du ska åka in som Vera? Det är bara vars mamma kollar som man säger så. Vi skulle se din kompis va? Ja. Vem är hon? Det var, jag vet inte om du såg, det var hon som skrev att jag inte var i skolan. Exakt. Alltså hon outade hårt. Ja. Tjo. Välkommen till bilen. Hej. All right, tja. Vad heter du? Ida. Tja, Ida. Hej. Alltså det är strevligt. Simon sa ju att du är största fan. Du kollar på alla mina videor. Alltså jag vet inte ens vem du är, förlåt. Vänta, va? Vänta, vem är det som ljuger nu? Simon. Är det sant? Alltså vem ska jag tro på? Jag vet inte. Vänta, Ida, skulle du på dejt? Ja. Med vem? Tid. Med Simon? Nej. Va, vad trevligt. Vera, hur känns det var tredje julen? Inte bra. Men jag ska på dejt med Simon. Jag ska inte på dejt med dig. Jag tror så skulle jag i alla fall. Nej, vem skulle du på dejt med då? Vi känner in varandra. Vi slide in my DM. Jasså. Wow, det funkar alltså. Sean, kan vi fixa lite partstämning här? Absolut. All right. Fan, det här funkar det verkligen inte va? Nej. Okay, vi gör ett nytt försök. Är det bättre eller? Yes, men det här är bästa jobbet, tycker jag personligen, för om man studerar och så vidare. Jobbar man på helger så kan man se att man tjänar bra. Då är det OB. Yes. Tack så jättemycket för resan. Tack. Vi ses. Ha det bra. Ses. Fan, vi missade ju hela grejen. Nej, vi var fett sega. Du missar allt. Nej, vad säger du? Jag kom precis i tid. Nej. Du missar allt! Hejdå! Nu går jag. Hejdå. Franka! One second. Oh, look. It's beautiful. Vad gjorde pappa precis? Han lagde sig såhär. Han la i sea mist. Det är sea salt spray with lavender. Och så kom det lite in i min mun och näsa. Så började jag hosta bara så. Mina lockar håller på att försvinna. Aha. Så därför sätter vi så här. Jag inte förlorar mina lockar för annars ser jag ful ut. Self-awareness. Oskar, vill du inte spela om tjejen inte här?
De måste ju vara här någonstans. Men alltså jag är inte kär, men alltså ni är liksom såhär, okej, det ska vara 6 youtubers som ska överleva här. Det är bara 3. Du får inte det du lovar. Det är liksom såhär, okej, content ruins. Det är såhär, lockarna försvinner och tjejerna kommer inte. Vad ska jag göra med mitt liv nu? Sad and sorry eyes look away from me. There is something I try to hide, and I reach for the hands, but it's cold. You pull away again, and I wonder what's on your mind. You start to tremble, and your voice begins to break. Say the secrets on the counter, when your friends the one that makes. I feel like a drain from my face. Simon, vad tyckte du om artisten? Jättebra. Vad tyckte du om Oscar? Han var skitbra. Mello nästa. Du vet Daniel Nobar? De gjorde en parodi på din låt. Jag vet. Har du sett den? Jag har sett den. Men de har bara, alltså mina allt som branschen. Och de bara, bit i Strängnäs. Bit i Strängnäs, det är nakna i regnet. Inte bit i Strängnäs. Nej, exakt. Bit i Strängnäs låter sämre. Alltså jag tyckte ändå det var ganska bra. När jag hörde det, jag blev bara såhär, okej, det där låter mycket autotune. Men sen när jag kollade på behind the scenes, jag blev bara, oh god, han låter helt falsk. Oh god, han är jättedålig. God damn, man. Alltså snackar du om mig eller snackar du om Daniel? Men om Daniel, om Daniel. Ja. Jag tror du roastade mig hela tiden. Nej, jag roastade. Ja, här har vi Järn, den hemlösa jäveln, hur går det? Skönt att vara inomhus. Jag spelar mot dig själv. Vi ska Linus försöka ta det på första försöket. Nej! Är det fusk? Abort! Abuse! Vad fan! Det är svårt att springa runt samtidigt, man springer på den fucking... Oh my god. Kolla! Nej, han hade bokat. Ja, alltså... Åh, Norton! Så kommer den här fucking grejen som går runt så här, alltså. Nej! Så trycker du dö, ja! Oh, shit! Hur känns det att vara kort någon dag? Good times. Good times. Ah, shit, det finns ändå fördelar med att vara k***. Du behöver de här proteinerna, bror. Bro, om han ska ta det här proteinet, han kommer få det här, bror. Du är ju. Nej men sluta, jag har inget glow för 5 öre idag. Jo, om den lampan får du. Gud, det var jättebra glow och den lampan. Det här är Special Olympics, vad händer? Det här känns inte. What the fuck?